pra abrir essa porra. Mano, Ah, não sei o que aconteceu. A net do Rafael tá rápida. O que aconteceu com essa net, Rafael? não é olhando a net dele sempre foi boa, foi o PC que era uma bosta. Agora o meu PC que é bosta, e o dele é E ele bom. falou, já volto, vamos em X1 aí. Eu tô aqui falando sozinho. Ge mig berörd åsyns av töser och pågar. Det är en glädje att presentera för er Äppelknyckar. Ja! Grannen är hack i hälar, påstår att jag känt från hans äppelträd. Jag vill ju vänner, måste göra något åt hon ser. Far han är proletär och jobbar sent men har inte råd med käk så klart jag har mina själar, för övrigt är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Eita porra. Lovar försäljt på söndagsbönen men jag var inte där då. Att jag skapar besvär i grannskapet med maten är inte här så. Var är Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affären så. Jag kommer som en tjuv om natten till storgodsen och ägorna på landet. Disponenterna sitter på punschföräldern men märker ingenting på den starka branden. Fyller upp åtminstone kappsäcken med äpplen. Att sälja nere på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten en gång. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Men jag kan inte svara nu, men jag kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skattmåsen jagar mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett att fylla i, men det kan inte vara rätt. Direktörerna lever fett och tjänar mer i lön än min hela släkt. Så någonting måste vara snett, jag måste tjäna äpplen för att hålla mig mätt igång. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Jag vill ju göra rätt men länsman jagar mig med batong och häst. Säg mig, är det bättre att råna folk med banker och höga räntor? Vad händer härnäst? Då blir det rättegång eller efterfest? Jag hoppas bli släppt men åklagaren yrkar på fängelse. Så kan du säga mig vad som händer när bankfack och kontanter byter händer? Storfinansen flyger mellan länder medan jag åker fast för knyta äpplen på flygplatsen när pamparna